Trafikverket har påbörjat utrednings- och planeringsarbetet av den 27 mil långa Norrbotniabanan mellan Umeå och Luleå. Banan ska bland annat betjäna en av Sveriges största koncentrationer av tung, råvarubaserad industri med stora behov av effektiva tågtransporter. Industrierna i norr använder idag stambanan, en bana som byggdes på 1800-talet med stora lutningar, tvära kurvor och låga hastigheter. Den är dessutom enkelspårig, vilket gör den sårbar vid störningar. Målsättningen är att järnvägen av miljöskäl bör ta över en del av de medellånga och längre godstransporterna. Järnvägen är det bästa valet för miljön. Den är energisnål och ger mycket små utsläpp av koldioxid. Och elen som används kommer uteslutande från förnyelsebara energikällor. Sedan 70-talet har landsvägstransporterna nästan fördubblat sin marknadsandel av de långväga transporterna. Idag går ungefär 40% av godset på lastbil, 40% via sjöfart och bara 20% på järnväg. Och Norrbotniabanan är en förutsättning för att öka transporterna på järnväg. En överflyttning av långa godstransporter från väg till järnväg skulle innebära en markant avlastning av vägsystemet med bättre framkomlighet, färre olyckor och minskat vägslitage. Enligt Trafikverkets utredning beräknas koldioxidutsläppen minska med cirka 80 000 ton per år i Norrbotten och Västerbotten. Ett bra exempel på en miljövänlig lösning med tåg är SCA-pendeln som dagligen transporterar papper mellan Holmsund och Skövde. Om den transporten fraktades på väg så skulle det krävas 30 långtradare som på en enda resa släpper ut nästan 52 ton koldioxid. Lika mycket koldioxid som om du skulle köra en personbil 6,7 varv runt jorden. Ett fullastat godståg däremot kan köra hela 360 varv runt jorden för att komma upp i samma mängd koldioxidutsläpp. Genom att bygga en ny järnväg längs kusten där de flesta bor får man också en omfattande persontrafik med kortare restider till nöjen, arbete, studier och företagens kompetensförsörjning. Allt detta brukar kallas regionförstoring. Industrin i Sverige är i stort behov av snabba och effektiva järnvägstransporter. Här finns stora förädlingsvärden och exportvärden, grundade på skogen och malmen. Norrbotten och Västerbotten är EUs främsta gruvregion och det har också stor betydelse för Sveriges och hela Europas industri. Generellt sett märks en ökad efterfrågan på godstransporter i container. De underlättar också så kallade kombitransporter, det vill säga en kombination mellan tåg, lastbil, sjöfart och flyg. Det finns också ett ökat intresse för järnvägstransporter inom bioenergi och gruvnäringen. Trafikverkets utredning visar att Norrbotniabanan kan halvera restiden för persontrafiken och minska godstransportkostnaderna med upp till 30%. Norrbotniabanan ska byggas med hög säkerhetsnivå, utan plankorsningar. Längs Norrbottens och Västerbottens kusten ligger några av Sveriges 30 största städer och ytterligare ett antal kommuncentra. Orterna ligger på lämpligt avstånd sinsemellan och passar bra för modern tågtrafik som ger restider på 20 minuter till 1 timme. Som exempel kan nämnas att restiden mellan Umeå och Skellefteå, som idag är 1,5 timme med snabbbuss, kan kortas till 45 minuter med tåg. Norrbotniabanan är en viktig del för att kunna bygga ett hållbart transportsystem för Sverige och hela Europa.